Kom igjen, det var først. Ante, lägre nivå. Där nere är Ante, bra. Just arm drags. Det är massa tid kvar. Det går lejt. Där. Oh, ja, vad ska jag? Bra. Härligt, härligt. Jag fick det poäng. Jag ser inte vad de menar. Bra inte. Det är poäng på det. Poäng. 6,5 minut. 6,5 minut. Lång kvar. Du har den öppen. Så. Härligt. Åh, oh, vad bra. Kom igen, bara. Ta det lugnt, ta det lugnt. Fram med knä, fram med vänster knä. Ante, du vet. Så är han med dig. Över sen. Uppen benen, där är jag. Så ja, rotera. Håll kvar där, ja. Håll om hans huvud. Kontrollera. Kontrollera han, kontrollera han. Kontrollera kroppen. Tung på, ligg tung. Så ja, så ja. Fortsätt så. Bra, Ante. Bra, Marmela, bra! Det blir fler poäng där, Ante, det är fler poäng. Det är poäng övertag, rejält. Bra, Ante, håll han där, låt han jobba dit. Vad fan har han nu? Oj! Upp. Låt han inte driva ner dig! Så ja. Upp, upp, upp! Spåret! Så spå, spå, spå! Upp! Ja! Aj, aj, aj! Fyra och en halv minut! Massa tid kvar! Fyra och en halv! Leder fortfarande poäng! Bra där. Håll den tight, håll den och vuken tight. Attackera. Kör den där favorit. Kör den där favoriter. Höger med garden. Rulla upp, rulla upp. Försvar, försvar. Ante, försvar. Bort från garden. Inte fastna i garden nu. Ante, försvara. Där är. Så, jag hittar axelpress nu. En hand. Så ja, håll kvar, håll kvar. Stanna där, stanna där. Poäng. Bra, bra tålamod. Rape one. Så jag plattar ut han, var tung. Var tung. In i garden. In i garden. Över benet, över benet. Bra. Akta armen. Håll. Akta Kimura, akta Kimura. Ja, huvudet på rätt sida. Upp. Rulla upp, bra inte. Bra. Slå ner, ryckan åt sidan.
Håll om ett ben. Snurra in hans gard. Snurra in hans gard. Snurra in hans gard. Snurra, du kan snurra där. Åh, oh, sant. Upp, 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 upp. Jobba, jobba. Ta ett ben, ta ett ben. Driv. Där. Ja. Du är på toppen igen. Försvara, menan. Ante, försvara. Ante. Oh, shit. 2,5 minut. 2,5. Jag har poängövertag. Ta det lugnt, Ante. Där, ja. Håll kvar, håll kvar. Härligt, ja där. Ner med höften. Håll, håll, håll. Håll den. Härligt, poäng. Bra axelpress där. Sök andra hook. Snurra ut, snurra ut, snurra ut. Scramble, scramble, scramble. Kom igen. Hej. Den är upptag bort. Se. Titta tillbaka till garden. Jobba tillbaka garden. Ja, så, hook in. In med en hook. Ante, in med hooken. Ta rygg på honom, fan. Ta hooken, Ante. Där, ja. Dra det upp, dra det upp. Så, jag jobbar där. Bra. Dra det upp. Minuter. Så, ligg där. Heja. Kom igen, Ante. Ja, Ante. Kom igen, kom igen. Där! Woho! Bra, Ante. Tack, krig.